u pierwszego ett jokeska förstora ett fotografi där förhållandet mellan bredd och höjd är 3 till 4. Vilken omkrets och area för bilden om höjden är 48? Okej. Så har vi förhållande, bredden och höjden. Och det ska vara 3 till 4. Och höjden blev 48. Så 4 multiplicerar med någonting måste vara 48, det är 12. Och det måste vara också den här med 12. Det måste vara 36. Så det här är det nya. Alltså en rektangel med 48 och 36. Okej, centimeter pratar vi om där. Så omkretsen är 2 multiplicerat med 36 och därmed 2 multiplicerat med 48, eller tvärtom. Så har vi 72 och därmed 96. 168 kvadrat, nej, det är bara centimeter, det är inte kvadrat. Arean däremot är 48 multiplicerat med 36 kvadratcentimeter, så har vi 48 multiplicerat med 36, så får vi 1728 kvadratcentimeter. Vill man omvandla 1728 till kvadratcentimeter till decimeter, så har jag en decimeter motsvarar 10 centimeter och sen en till decimeter 10 centimeter. Så centimeter där är 1 och sen dividerar med 100 så har vi 17,28 kvadratdecimeter. Så det här är ungefär 17 kvadratdecimeter.